August Brandt, polisens presstalesperson. Vad kan du säga om arbetet här på platsen idag? Vi fortsätter att söka efter Henrik med oförändrad styrka. Och vi kommer fortsätta så länge det krävs. Ni arbetar i samma område som ni gjorde igår, ser det ut som? Ja, vi har ju flera platser som är intressanta. Flera platser som vi söker helt enkelt efter Henrik på. Och det här är en av dem som vi står vid nu. När man har följt arbetet på plats här idag så har man sett att poliser har lämnat området med diverse fynd. Vad kan du berätta om de här fynden? Föremål har tagits i beslag, men om de här fynden som har tagits i beslag är kopplat till Henriks försvinnande eller inte, det vet vi inte i dagsläget heller. Vilken typ av enheter är det som är på plats och vilka andra myndigheter är inkopplade? Vi har hundpatruller på plats, vi har sökt olika områden med helikoptrar, vi har uniformerad personal, polispersonal. Kustbevakningen har vi också haft ett samarbete med och samverka med. Så det är väldigt många aktörer som samspelar här och i strävan efter att hitta Henrik.